50. Nach 40 Springern noch einmal Reihung des Fürths. Hilde Malec aus der Tschechoslowakei. Som man för det här tillfället har tvingats ställa i ordning med importerad snö. Flera hundra springer är stimma 41. Den riktiga Emil Zofraski, Bulgarien. Den höjder över 2000 meter för här nere i Mellanby. Och alla undrar och lävar i hur det går för skitprogrammet som kommande veckor. Deras tävlingar är redan inställda. I farozonen just nu är de alpina, berömda tävlingarna. Han är en demokratisk republik. Eller i sitt slalomhack. Jag ska återkomma till de här sakerna så småningom när vi får lite mer tid i pausen. Det är DDR-are som flyger fram. Udo Okrapka från Selaneli, Helmut Recknagel, 92 meter, 92 Katmandus meter. Die Nummer 43, der Spanier springt nicht, er springt 45, Dennis McGrain aus USA. För år hade Sverige inga deltagare här på nyårsdagen, nu är det 7 hoppare med. Så har vi ett danslag på gång och på språng som väcker uppmärksamhet bland den internationella expertisen. Sverige får en tredje plats i den här backhopparveckans inledning i Oberstdorf. Det är en injektion av självförtroende. Bengt Eriksson, Silverbänk, är en av de ansvariga i den nya svenska backhoppargiven. Har du kanske ett förslag vad vi kan få vara god? Ja, jag tror att man har visat på ovhopp. Man har lyftat ovhopp för 2 meter. Jämfört med honom så gjorde Tedberg en fin insats och det finns alltså ett litet hopp. Efter nummer 46, Gabor Geller, Ungern, kommer den första svensken i den här sändningen och det är Anders Dahl, Svenska Vidjor, Boråspojken som har blivit norrlänning. I täten checken Irgi Malek som har hoppat 78 meter och det är det längsta hittills. Han har en poäng på 96,9. Här såg vi då ungraren och där sitter Anders och honom koncentrerar vi oss på nu. Det går ganska raskt undan. Det är 110 deltagare ungefär. Det är skitföring som är förbytet för Anders Dahl så flyger han ganska hyfsat långt i den tiden. 91,5 meter. Det var bra. Det är det längsta hoppet han har gjort här idag. Han får 15,5 tre gånger av domarna och 2 gånger 16. Han ligger på sjunde plats med 85,3 just nu, Anders Dahl. Där är Jaroslav Madri från Polen. Och hopplängden har ni under, så ni kan hänga med ganska bra själva. Poängen ska jag ge, i varje fall för dem som är intressanta. Werner Schuster, en 18-åring från Kleist-Walterthal, en ung österrikare. Hoppar kanske inte fullt 85 meter eller omkring där. 83 meter landar Schuster på. Och nu kommer en
kille på startbryggan, en 17-åring, inte fullt 17, han fyller den 15 januari. Den yngste i tävlingen, Heinz Kutis, som tillagde den. Han tävlade, men han hade ingen lyckad uppvisning där tyvärr. Som annars är väldigt lovande. Han var 8:e man i en tävling här för tiden. Han var på 27:e plats i Oberstdorf. En kille som i allra högsta grad har framtiden för sig. Thomas Kindemann är fejkare. Andrei Ushantyov är en ny rysk i branschen, en 22-åring från Alma-Ata. Hoppa långt. Oh. Mellan 90 och 95 landar han någonstans. Ryssarna har i praktiskt taget ett alldeles nytt lag komplett, 93 meter och bra väg skulle jag tänka mig, det såg ju hyfsat ut. Stefan Rochat från Schweiz är på gång, ryssen får 17, 17,5 och 17 som mest. Och vad hamnar han då? Ushantyov på fjärde plats. Tills vidare. Peter Robein. En västtysk som Amelis uppträder här på nyårsdagen. Som var 8:e man i VM. Nu rakar ljudet då. Bland de nästan 25 000 som är här för att titta på föreställningen live, så att säga. Det är, tror jag, en stans i publikrekord för nyårsdagens tävlingar i Garmisch. 17 poäng, 17,5 av den amerikanske domaren får han. 96,5 meter, det näst längsta, och Robin i tvåa efter checken i sin hand. Pekator i denna höjd. Mycket framdikt där under luftfärdens början, och han fick dra hoppet tillbaka. Och det blev inte då som han hade tänkt. Aj, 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 aj. Suorza landar på 85,5 och frågan är om det räcker för deltagande i andra åket. Vad tror du, Bengt? Jag tror inte att det räcker. Nej, jag tittar också. 50 bästa i första går vidare till andra och inga fler. Och den andra åken avverkas, som det kanske du känner till, i omvänd startordning. Den som placerar sig nummer 50 i första, han startar först. Och så blir det då en vridande final. Här är de sista kompisarna. Takeyoshi, Japan. Sorsa inte bland de 10 främsta. Från Moirana. Välkommen ner till stoppplanen efter ett hopp på 90 meter precis. Ganska snyggt var det. Vi ska se här vad domarna ger honom. Ja, som mest 16. 4 gånger 16 får han. Och ligger på 14 plats med det språnget. Vi får utgångshastigheten noterad här på dataskärmen jag har framför mig, och den är runt 90 och ibland 91 kilometer i timmen när hopparna lämnar slutet. Och här sitter nu nummer 59.
den engelske rekordhållaren i backhoppning. Eddie Edwards från Cheltenham, han har det engelska rekordet med 68 meter i Oberstdorf för två dagar sedan. Han är safety ganska skrämd när han hoppar väg. England! Ja, det är gott. Det engelska rekordet är inte i fara. Det var bara 54 meter. Och han är tydligen inte så nöjd äldre med sin insats. Han har en match med en holländare som heter Koninjenberg. De kämpar om de sista platserna. Och han hoppade 58 meter. Martin Vagarko, en gammal juniorvärldsmästare, årgång 84, från Tjeckoslovakien. En gång världsgruppsegrare. Frans Wiegel är österrike. Hoppar bra och lång. Han var sjätte man i Sapporo den 20 december, hoppar 96 meter nu och går in bland de tre bästa, skulle jag tro. Ja, alla domarpoäng över 16. 93,1 i poäng och tredje plats. Lagovet på världskedde från Bulgarien. Och därefter kommer en ny rysk debutant, en 19-åring som heter Michail Gepin. Malic och Rovajs-Wiegele, så är ställningen Tjeckoslovakien, Västtyskland, Österrike just nu. Men det kommer att ändra sig under omgångens stopp. Där den 19-årige rysken. Så hoppar då och gör ett väldigt, väldigt fint hopp. Das war ein 97 meter. Det blir en lite ändring i trebästa listan. 64, Patrice Piacini, schweizare. Ja, ryssen tar ledningen med 97 poäng. 3 gånger 17 hade han en bättre. Och blomsen då. Det är längre. Nej, det är 95 meter av Schweizer. Sen kommer Jan Boklö, nummer 65. Han sitter där redan, Koskulls kundepojken, som var 32 man i Oberstdorf. Som var 55 här i fjol, då var han... Nej, han var inte det, han var näst bäst. Då var han 82 man. Jag hoppas det blir bättre idag. När han nu drar igång, den är... Friskus från norr. Med sin alldeles speciella tidföring. Lite för kort skulle jag vilja säga. Ja, en 91 meter, men han ökade då 5 meter från provhoppet. Och det får vi se som positivt. Vad ger domarna? Det är 15,5, 16, 16, 15,5, 16. Han får den här gången lite bättre poäng. Han har 85,1 och han ligger på 16:e plats. Men hans möjligheter att få vara med i den andra omgången är ganska små, tyvärr. Antonio Lascitelli från Cortina har hoppat. 84,5 meter. Ja, och kanske så att Boklöv ska ha en chans att
kommer med i andra åket. En japan, Miyazaki. Kommer från Sapporo. Hon hoppar tämligen långt, eller ovanligt långt för att vara japan. Går gång 28. 90 meter. Japanerna har egentligen ganska stora svårigheter att göra sig gällande med den här sporten. Christoph Lehmann är ett ungt schweiziskt löfte från Gestad som kommer säkert att bli kompletterat. Schweizarna har däremot god vind i seglen i sin backhoppning. En bredd på sin skidsport överhuvudtaget som är imponerande. 92 meter för den unge Lehmann. Remo Lederer, en 19-årig östtysk som var fyra i Sankt Moritz på annan dag. En bra ledning. Den går inte tillräckligt långt. Och 7 meter. Man måste över 90 i varje fall. Robert Leonhardt är en annan yngling, 18-årig, som kommer från Berchtesgaden i Västtyskland, som också är ett utmärkt löfte. Han var sexa på junior-VM i vintras. Han var nummer 20 i Åbersson. Och då får vi se det här perspektivet. Det är ganska långt bort. Där den blå färgen under backen måste ändra på en slut och där den röda börjar, där är det 107 meter. Det kanske ni kan tänka på när ni följer tävlingen. 109 meter är backrekord. Jag har en jugoslav som heter Mattias Debelak. Han kommer strax. Här är det Horst Olav, den kände kanadensaren. Som inte får ett olympiskt tävling på hemmaplan nästan. Han har 13 världskuppsegrar i bagaget idag. 93,5 meter för Bolau. Här kommer en ung västtysk som heter Dieter Thoma. Trea i vintras i junior-VM, mycket, mycket lovande och på bättre färg. Jag tror att vi får se till den sexta hoppiket. Det var mycket kraftat genomfört. Och domar möt av ovanfotet. 101 meter. Det var härligt för den stora hemmapubliken som tändes direkt av den här insatsen. Han är sjua efter tävlingarna hittills i vinter i världscupen. Har fått 37 poäng. Han var sjua i Oberstdorf senast. Han låg på prispallplats efter första åket där. Men lyckades inte hålla sin placering. Passerades där bland annat av Tältberg. Laszlo Fischer. Han hoppar ifrån Budapest som har varit den här tävlingen trogen i många, många år. Toma leder alltså med 103,1 och med dagens längsta hopp hittills 101 meter. Här sitter en norrman som heter Ole Gunnar Fidjestöd från Vikersund. Som är här för 50 året. Den nionde plats. Där var han en aning sen i oss utkopplet tycker jag. Meter når han. Och är säkert inte riktigt nöjd med det. Man fick däcket. Var tvåa. För 8 år sedan i den olympiska tävlingen då i Lake Placid i 70 meters backen
efter österrikaren Tony Inau, en veteran här. Och spelade han 85 och 90, 86 kanske. Nej, fullt, 84,5 bara landar han på. Och det är lite för en DDR-hoppare. Jan Koval från Zakopane. För femte gången här i Jörgstads tävling. Fast han inte är mer än 20. Sattade tidigt. Österreich, Stand nach 75 Springer. Det ser ganska uppkört ut redan i bänk. Det ser ganska blött. Det är blött. Frågan om det är uppvinda här. Jag kan inte se snurran här. Personligen är det vissa som har vindvind. Och andra inte. Tyvärr så är det ofta så i backhoppning att en del kan gynnas av lätt motvind. Och andra kan få faktiskt vind bakifrån. Och det är mestadels förödande. Det ändrar sig ofta i såna här sluttningar, vindriktningar. Mattias Debelak, det är han som har den i fjol rekordet på 109 meter i den här backen. Men han har inte hoppat långt på träning. Han ska vara riktigt i form ännu, Jugoslavien. Som kommer från Ljubljana. Han var femma här i tävlingen i fjol. Nu hoppar han 86 meter. Günther Stranner, en 20-årig österrikare från Kärnten, han också nära Lilla, som brukar kunna hoppa långt ibland. Ja, där den här gången. Med 86,5 poäng lägger han sig till vidare på 18:e plats, Günther Strand. Kai Nokelainen är klubbkamrat med Martin Nykänen i Jyväskylä. Han blev femma i Läckhjöltets 70 meters backe. En av de första världskupptävlingarna han hade sett. Det återstår 50,5. 75,5. Han kommer knappast med idag heller. Nej, det gör han inte. En sensation i VM i 90-metersbacken i Oberstdorf i vintras var Mattias Tupal i Jugoslavien. Han var fler där i fjärde. Jugoslavien har bra hoppare på gång. Men de har inte börjat domma den här säsongen, 87,5. Man får ha dem i åtanke när de drar ihop sig till Calgary och olympiska spel. Du brukar kunna överraska. Här gjorde Chris Eidhammer som trönder av. Han var bäst i Norrman i Åbergsborg på 12:e plats. Österreich. 86,5 för Eidhammer. Som nu tävlar för någonting som heter Trönderhopp. Det är en sammanslutning av backhoppare från Trönderlag, och slags samvirkeslag som de har organiserat under namnet Trönderhopp. 31:a plats med 79,3 för Einar. Juri Golotchikov från Leningrad. Han var det första gången 84. Debuterar nu här i en ålder av 22. 71 meter. Det var alldeles för lite. Två
kom Ylipoli Rovaniemi, Finland, nia i Oberstdorf. Det är hans bästa insats hittills i vinter. Det här är annars en duktig hoppare i han var ju klockan i båda nedmedlingarna i Oberstdorf med 10 bäst. 99,5 meter den här stängda hoppet idag. Nu ska vi se, det är lite mer detaljerat. 17, 18, 17,5, 17,5, 18. Bra tidpoäng. 102,5, en andra plats nu för finländaren efter Luther Thomas. Mark Konopek från Iron Mountain i Michigan i USA. Har tagit 5 poäng hittills i vinter med nästa plats i Sapporo i 70 meters backen där strax före jul. Ladislav Blors. Spanska Bistrica. Tjeckoslovakien. Tjeckerna jobbar också bra med sina unga löften idag i backhoppning. Speciellt insats med den främsta, därifrån kommer Jirje Raška, den gamle världsmästaren, och han är mycket inblandad i den nya tjeckiska backhoppargiven på hemmaplan. Luos produkt av det. Hoppade 95 på 92,2 och en sjunde placering så här långt för Tjeckien. Vladimir Brejcev från Bulgarien. Sjua efter första åket i Oberstdorf, men rappade ner till 30:e plats i andra. Men det är duktigt av en bulgarisk hoppare att göra 97 meter. Det måste vi applådera. Ja, han har gjort sina hopp här den här turnén. Han är från Sambokov, samma plats som Popandjula. Här kommer nu Per Inge Tältberg, äldre broder, 20 år gammal, från Bollnäs. Stimulerad och tränad av pappa Kurt som är en av entusiasterna där uppe i Hälsingland. Han har inte kommit riktigt till rätta med den här backen och det tyckte jag det här hoppet gav belägg. Ja, han har gjort många fina hopp, men det stämmer inte riktigt. Han var väldigt pessimistisk igår. Han visste inte hur han skulle bete sig. Det är sådär, alla backar är inte lika. Och det är ibland svårigheter att hitta rätt. Roars hjärnan har haft problem med sånt tidigare i vinter, men börjar nu komma. Föll det första hoppet i Oberstdorf och föll också i ett hopp i VM i vintras. Han är lite instabil sådär hit och dit ibland. 89 meter för stjärnen. Och ännu har vi inte sett någon av de lysande norska prestationer som brukar förekomma. Det här... Vem är det? Lots var det. Gerard Balance. 81,8 för stjärnen i poäng. Och 29:e plats just nu. Gerard Balance. Nej, det är Mike Holland. Mike Holland, amerikanen. Förlåt, jag är lite före med tid. Mike Holland. Call 75 meter och inte mycket. 52,7 och 79:e plats. Han är redan utslagen. Då ska vi se vad den schweizare kan åstadkomma.
Gerard Valange från Le Locle, en bekant schweizisk backhopparot. Ja, ganska bra. Schweizarna är lite på i stöd. Ja. Toma i ledningen 103,1, Idepode 2 102,5 och Michail Gessin, Sovjet 3 med 97 poäng. Där har ni ställningen. Just nu när vi kommer in på startnummer 91 och börjar den intressantaste delen av första omgången. Ja, det här blir spännande framöver. Östersvensk 24, Anders Dahl 25, Boklöv just nu. Och så Miriam Peppers. Han var fyra här i fjol. Han var fyra i den senaste världsgruppen totalt. Välmeriterad hoppare av mycket bra klass. Ligger just nu sexta i den pågående världsgruppen. Miriam Peppers, Jugoslav. 95 meter, 94,7. Just nu en sjunde plats för honom. 91,3 i uthoppshastighet. Det är ungefär det, någon av de bättre noteringarna. Just över 91. Piotr Pias. Det är tävlingen här, 29 år. Meter. Och så kommer därefter segare från Oberstdorf, den mycket intressant, idag intressant, tjecken Pavel Plotz, som backhoppar staden Harakov, som har samlat på sig totalt fyra världscupsegrar. Där skoderar han sina möjligheter för idag. Han är mycket snabbt på, intar flygställning, men är för långt fram på skidorna. Måste alltså väva tillbaka, och då ser det ut på det där sättet, och han får avbryta hoppet. Jaha, en favorit borta. 76,2 på 50 plats. Det borde där som Thomas Klausen där göra, västtysken. Vem? Lycka så. 95 meter. Han är räddad för fortsättningen. 17,5, 16,5, 17,5, 17,5, 17 av de fem domarna. Där man då räknar de tre yttersta bedömningarna. Andreas Paul, där. Också ganska bra. På tre, sjätte plats ligger Klauser, hoppet innan. Med 96,2 poäng. Nu kommer Staffan Hedberg. Den 17-årige bonnetpojken som har ställt sig topp för svensk backhoppning.
som visade en jättelik tävlingsstyrka i Oberstdorf häromdagen. Där han hoppade upp sig i andra åket till en tredje plats. Den bästa placeringen på 26 år för en svensk cyklistiska backhoppare. Och långt är det. Högerarmen upp. Kösten är typiskt för honom när han har lyckats. 100 meter. Staffan Zetterberg är med idag också. Skriv upp det. 17, 17, 17, 17, 17. Domarna är eniga. Den tyske domaren gav en halv poäng mer. 101,2 och han ligger på tredje plats. Härligt. Det är fantastiskt. Så att du tycker det, Bengt, som har lidit under många år med de svenska pojkarna. Så kommer Christian Hautil. Das war Christian Hausler aus der Schweiz, vierter in Oberstdorf. Hundra meter var härligt. Det är det längsta en svensk har hoppat i Garbyshärskolan. Det går börja påstå direkt. I varje fall på träning. Ja, överhuvudtaget. Är det någon på träning över 100? I varje fall inte på träning. Jirgi Parma, världsmästare i vintras i 70 meters backen. Hausler på 18:e plats med 89 poäng. Han blev långt efter Zetterberg där. Parma alltså, tjeckisk världsmästare. Det är för 14 dagar sedan valt till en idrottsman i Tjeckoslovakien. År. 96 meter för Parma som var 13:e man i Oberstdorf. Som ligger trea i världskuppen så här långt efter en rad jämna insatser. Det har ju gått alltså, det här är den 8:e tävlingen i världskuppen i den här säsongen. Och Parma ligger där på 6:e plats med 96,1 poäng. Primo Solaga, Jugoslavien. Och där skattar han alldeles för tidigt. Och det blir rena misslyckandet. Han var en meter för tidig satsen alla gånger. Och hoppar ner på 68 meter för att klara livhanken helt enkelt. Toma Dieter, Västtyskland 103,1, Ydipolle, Tyskland 102,5 och Zetterberg, Sverige, Staffan 101,2. Det är ensam på Andrea. Olaga hoppar sig ur tävlingen, får 44,4 poäng och ligger på 94:e plats. Han kan packa ner sina skidor. Andreas Hälsson, världsmästare i 90 meters backen, österrikare i vintras, som ännu inte har hittat form. 96,5 meter ändå hyggligt, som ni själva kan bedöma. Men han har haft problem hela vägen hit egentligen, Hälsson. Som har med en... Folkeplats i Lake Placid. Enda 4 poäng hittills i vintern. Lida. 180 meter. Ulfin Dyson, vi ska se, jag tappade bort Petters placering.
Han är sjua med 95,8. Det är 21 meter lång. Det är lite motigt också för PDR-laget. Ja, de har inte allt på strak. Det är bara en fall, det är något som är. Och då menar du Weisslåg? Ja. Som kommer här var det lider. Finn Weissen 84,1, 35 plats. Petori. Österrikare, trea i VM i vintras i Storbacken och tvåa i senaste världskuppen, vilket snyggt hopp. Skidföringen skevar till sig i slutfasen och nedslaget är lite för jämfota, men han går upp i toppen med 113,3 poäng, en överlägsen ledning tar han. Där sitter nu Magnus Åström, eller kommer Fångermanledning från huset. Som inte når längre än någonstans mellan 80 och 85. 83 meter. 83,5. Stod det i bilden, 83,5 sa man här. Välj vilket själva. Andrei Ferveiken, Sovjet. Alla svenskar har nu avklarat första åket. Det ska bli intressant att se hur många som är kvar bland de 50. Det är tre stycken. Ryssen hoppar tämligen långt. Det här är den mest erfaren av ryssarna. Han är här för tredje gången. 95 meter. Det är det sovjetiska lagets bästa hoppare. Världskuppsplateringsmässigt hittills i vinter. Fjortonde plats med 92,2 poäng. Ron Richards, kanadensare. Kanadensarna tränas idag av den gamle österrikiske storhopparen Willy Pürsten. Så kommer en intressant kvartett här. Janne Puikkonen, Vega Ropos, Jens Weisslåg, Matti Nykänen. Där sitter alltså Puikkonen klar. Med 11 tävlingar här på nyårsdagen är han en av trotjänarna, de verkliga. Frågan är om han inte är den särklassige. Den är finländare som tagit två olympiska bronsmedaljer i Bangkok. Och han gör som vanligt fint, i varje fall hyfsat ifrån sig. Han är en rutinerad hoppare som mycket sällan misslyckas. 94 meter når han i sitt första hopp. Och så kommer den som norrmännen hoppas mest på. Den senaste världskuppen segrade alltså 86-87 års världskupp, Vegard Oppo. Norges stora backhopparstjärna idag, ska han nu motsvara förväntningen. Nej, inte riktigt. Han hade ett jättebra träningshopp igår på över 100 meter. Men nu är han tillbaka i
något som har präglat hans träningshoppning de senaste dagarna. Någonting ganska oförklarligt. Vad är det? 91,5 meter hoppar han. 86,8. 32 plats. Det var en besvikelse. Jens Weisslåg. Vad kan du göra? Olympisk guldmedaljör 84. Världsmästare 85. 70 meters backet. Efter första omgången. ...104,5 meter för Jens Weisslåg. Som i slutfasen har lite dålig skidföring men perfekt kroppsställning. Och en jämfota landning som man bör dra 2 poäng för. 18, 17,5, 17,5, 17,5, 104,5 meter. Han ligger tvåa med 109,0. Och i täten alltså österrikaren Ernst Lettori. Och se om det håller. Jag undrar om inte nyckeln är som imponerat. Mollo sa här på träning och varit den överlägsne. Om inte han ska ha ett ord med i laget här. Så går han igenom hoppet ändå så gott det går. Lite bred mittföring, 103,5. Men en nyckel inte på allra högsta topp. Jag tror att han har lite, att det kan vara så att det är lite för mycket fart. Att han har lagt en lång som han vet att han är bra. ...103,5 meter, 17,5, 18, 17,5, 17,5, 17,5. Han ligger trea med 107,6 poäng. Tellberg sexa, Staffan. Det är 6 man med poäng över 101. Nu kommer Nishikata, en japan, som hoppar lite, mer än drygt 80. 81 meter, och så kommer därefter en 19-årig italienare som hoppar mindre sen var världsmästare i juniorklassen. Virginio Lunardi. Och därmed så är det slut på den första omgången. Sedan italienaren har avverkat sig på så det blir på kommit fintrycka. Så där kan det bli. Så där kan det bli när det är före. Jag tror att det är före i första hand. Det är för att kunna lyfta riktigt här. Så hur är det mot det? Svårt att komma upp. Just i den rätta hundradels sekunden. Ja, man har inte så mycket att vinka på. Men har inte just mer att vinka på när det gäller allt uthoppet. Och stämmer inte det så påverkar det som ni förstår hela luftfärden. I det här sista exemplet var ju ganska talande. Han var alltså för sent ute. Han tastade så att säga. Han kom inte upp. Och när han då mötte vinden så upptäckte han då alltså att det var nog bäst att ta den kortaste vägen ner. Moment är Stefan Tellberg, klass Schweden. Åket, den 17-årige bonden killen Staffan Tellberg som sexa. Det är härligt. Och det är verkligen uppmuntrande. Och det är kul nu om han kan klara ett poängkrat även i den här tävlingen. För det är snart flera hundra år sedan det kan säga som det hade en tävling. Det är en liten paus. Och utländsk på prispadden. Det har vi aldrig haft i Garmisch. Jo, om inte man räknar Sven Selången 1936 förstås i de olympiska tävlingarna som gav den mästerhoppare, förkrigshoppare,
och suverän idrottsman en silvermedalj. Gott nytt år tycker jag vi önskar Sven Selånger alldeles speciellt där hemma i Sundsvallstrakten där han bor och säkert deltar i den här tävlingen framtida. Här vevas nu resultaten fram och så småningom så ska vi då få ytterligare ett par svenskar att trösta oss med av de sju startande igår, alltså tre till finalen. Det är väl i underkant. Vi hade många med. Säger Bengt Eriksson som ändå vet att vi har genomfört slutomgångar här utan några svenska hjälper. Där kommer Anders Dahl in som 38 och Boklöv som 39. Och de har slagit till exempel Jon Inge Kjørum från Göran Pedersen, de två norrmännen, den rätt välrenommerade västtysken Rolf Schilly. Det kan komma fler för att inte tala om östtysken Findai, Piotr Fia, Polens bästa hoppare under många år. Och es gab insgesamt 5 Medaillen, einmal Gold, Maria Epple, Riesenslalom und 4-mal Silber. Ich korrigiere mich, 4-mal Silber. Michael Veit, Sepp Ferstl, Pamela Beer und Irene Epple. Garmisch-Partenkirchen, damals ein tolles Pflaster für die Läuferinnen und Läufer des Deutschen Skiverbands. Und ich habe hier bei mir eine Menge Prominenz, die natürlich mit ganzem Herzen dabei sein wird, um sich und die Bewerbung für diese Weltmeisterschaften 91 wirklich in die Tat umsetzen zu können. Einer, der natürlich ganz vorne an der Spitze steht, ist der Bürgermeister. Ich begrüße ganz herzlich Herrn Toni Neidlinger. Det har blivit lite kaktart att genom det löpta spåret och genom också en viss ojämnhet i vintern. Ja, vi innan den här sändningen började i Sverige så hann vi göra en liten upptagning av Magnus Westmans hopp. Han hoppade upp nummer 31 och jag tycker då skulle önska då att handrummet hjälpte mig med att visa hans detta hopp som nu går inför era blickar i Sverige som är 81,93 meter långt. Wir glauben, dass wir 1978 bei über 200.000 Zuschauern und bei vielen über 250 Sportlern bewiesen haben, dass wir solche Weltmeisterschaften ausrichten können. Wir glauben auch, dass wir ihnen Weltmeisterschaften der kurzen Wege bieten könnten. Vom Slalomhang hier am Skistadion angefangen bis zur Kanterhalle drüben am Kreuzeck sind es nicht einmal 3 Kilometer. Und ein Ort wie Garmisch-Partenkirchen mit seiner Umgebung, mit seinen Einrichtungen im Bereich Hotel und Gastronomie ist sicherlich geeignet, solche Weltmeisterschaften erneut durchzuführen. Bitte halten Sie uns in den und bitte helfen Sie uns mit, Men han kvalificerar sig inte till det andra. Och nu är vi alltså inne i någon show för publiken här i Garmisch. Jag tänkte att vi skulle använda de här minuterna till att ta ett litet
bei den Ausländern zu werden. Anderen Herren, som finns i den här kabinen. Och det är chefen för den nordiska tävlingsbyrån i internationella skidförbundets kansli i trakten av Bern i Schweiz som sitter här. Alltså Bengt Bengtsson som är en av dem som är allra mest bekymrad över den rådande situationen i Mellanöstern. Ja, om vi ser på backhoppning som vi just nu håller på med så är den här typiska backhoppningsveckan den är säkert. Alla arrangörerna, Innsbruck och Bischofshoppen som står på bilen, har mycket rent arbetat med att köra ett nytt till backhoppningsveckan. Däremot kommer vi till Slovakien om en dryg vecka. Det visar sig att allt de mannskapen man kan använda sig av att det räcker det från olika kombinationer så det är det ändå de tävlingar går här och från den härliga sportanlagen och det som är ställt in och de gesprägen vi med andra förbänden gör för en mehrheit för Garmisch Partenkirchen. Garmisch Partenkirchen und das Bergfelsenland hat natürlich eine Menge Sportprominenz. Helga Lassack steht hier bei mir, Christian Norreiter, Rosi Mittermeier und es war so viel Unterstützung, kann eigentlich nichts passieren. Rosi, Sie sind ja nicht von hier eigentlich, sondern mehr aus dem Chiemgau, aber ich denke, Ihr Herz schlägt schon für Garmisch-Partenkirchen, wenn es mir hört. Ja, also damals bei der ersten Ehrung war ich auch dabei. Und da haben wir sie bekommen. Ja, dann bin ich nach der Heiratet, eigentlich geht es aber ganz gut. Wir haben geflüstert, den Tätig, der Ort ist sowieso für Weltmeisterschaften. Das heißt, wir müssen so ein bisschen unser Wissen haben, was wir jetzt hier in den nächsten Jahren. Also bis 91 kommt der Schnee, da bin ich ganz sicher. Okay, i mitten på månaden så rör det ihop sig som jag sa i min inledning till Hanninka. Och där är det precis som det ser ut på den här bilden nu tittar på. Det är fullkomligt snölöst och det ser nästan idag också. Ja, vi har en vecka som har fått på det där. Och för att det är stört upp mot det. Och det är klart det kan ge 10 dagar för det. Så det är den här veckan som nu kommer som möjligen ska kunna rädda Hanninka den energin. För det är lite helgur. Det är olympiska kärlek. I Sälje har man mycket, mycket tungt. Jag tänker det handlar om ett par centimeter. Man ser i 5 år. Man har en skandiköp och en plan. Man tillverkar snö. Men på grund av bristande kyla så har man inte långt. Det är lite ganska besvärligt vissa var det för. Vi hade kanske den här backhopparna då jag tränade en vecka. Och sen hoppa 2 dagar för den veckan. Man talar ju om Calgary som olympisk ort som ett ganska riskabelt projekt. Ja, dagens moderna teknik, att det gör att det kan man komma ganska långt i den. Men där är ju hoppbacken oerhört utsatt av väder och vind. Jag kan ändra saker. Vi har kommit in på backhoppning och då ska vi och prata lite grann om det som är viktigast för backhoppning, nämligen backflykten. Där sker under kommande år några förändringar som det idag diskuteras ganska mycket om. Och det gäller backskidornas bredd som i internationella skidförbundet har fastställt en ny norm för som tar vid 1 oktober 88. Ja, det kommer bli så att backsidan kommer att minska lite grann på mitten. För närvarande kan man tillåta en bredd på 115 mm, men i framtiden efter 1 oktober nästa år kommer det att bli på stora internationella tävlingar bli fastlagt 105 mm i mitten. Längre ner.
reklammöjlighet för olika skidmärken. Men när man nu håller på och ändrar bredd och sådant, då krävs det nya maskiner och fabrikanterna säger det här går vi inte med på. Vi vill inte hålla på att ändra bredden och köpa nya maskiner för att ställa de här reglerna. Nu kommer en replik från internationella skidförbundet. Ja, det är kanske inte så dramatiskt som det låter det här. Det finns redan nu en tillsträckning i bredden och det här blir en nedslipning av vissa skidor. Vi har klart att de här gamla skidorna, de får bara finnas kvar ytterligare 3-4 år. För just för ungdomar och för de som inte tävlar i världsklubb och på världsmästerskap. Och vi har gjort den här uppgörelsen i samråd med fabrikanterna. De känner sig inte överkörda på något sätt. De har gått med på det. Träffade en fabrikant igår som var fri på ja, det. Men vid samma sätt var de inte fri på ja, vi kanske inte ska dividera mer om det där. Men det är alltså intressanta händelser som just nu diskuteras inom backhopparvärlden. Garmisch-Partenkirchen tillhör de orter som satsar på att få bli världsmästerskapsarrangörer antingen 1991 eller 1993. Här ser ni en uppställning på världskuppens situation just nu med nyckeln i täten före. Nyckeln som har vunnit 4 världskupptävlingar och blivit 2 igen har alltså 4 gånger 25 plus 20, 120 poäng. Och Pavel Slott från Tjeckoslovakien är 2. Han skuggar finländaren, den tjeckiske segraren i Oberstdorf, som tyvärr misslyckades idag. Han har också vunnit 2-3 tävlingar. Han har vunnit 3 tävlingar, tjecken ska jag säga. Och det blir en intressant fireball. Här har vi fått en hoppare. Det var en rubrik och Vettori som hoppade längst. Första åket med 106,5 poäng
och som tog ledningen och som nu i det andra åket som snart ska börja ska hoppa som sista man. Där förekommer alltså Staffan Tedberg i kraft av sin sjätte plats som hoppade nummer 6 från slutet. Det blir, hoppas jag, dagens höjdpunkt för oss svenskar som har blivit tända på nytt för denna fina tävlingssport som heter backhoppning. Ja, jag tror att Tedberg kan hoppa sig längre fram. Minst 2 placeringar. Minst 2 placeringar bättre, säger Bengt Eriksson, att Tedberg ska kunna prestera i andra åket. Jag blev mycket imponerad av honom i Åbetsdorf. Jag tittade i tävlingen i förrgår, imponerad av hans tävlingsstyrka. Hans förmåga att ändå reda ut situationen. Det är ju inte så att man ska begära någon större rutin av en 17-åring. Nej, men han är fullt ut hoppad. Han är dum. Han har det här väldigt dumt av jorden. Jag tycker det är bara normalt om det ser ut på han. Du sa till mig häromdagen, Bengt, att jag tror att Staffan Tedberg är det finaste löftet svensk backhoppning har haft överhuvudtaget. Ja. Vad grundar du det? Ja, det är just på den här säkerheten som man har. Alltså, det är inte liksom ett driver med någonting som man gör, utan man är noggrann med allt man gör. Är han redan genomtränad? Ja, det måste han. Ja, genomtränad. Alltså, jag tror han kan bli bättre tränad. Det tror jag. Vad har han för svagheter idag? Ja, det har han för allt. Det är bara att fortsätta med det här nu. Så kommer det så småningom av sig själv. Tekniskt sett är ju backhoppningen av de svårare sakerna i skidsport. Här har vi engelsmannen i repris. Nej, han ska vara förhoppare nu. Sitter han där uppe? Ja, det gör han. Ajajaj, han är förhoppare. Han har tagit av sig nummerlappen nu, så han har naturligtvis inte kvalificerat sig till andra åket. Eddie Edwards, som han heter. Under tiden landar fallskärmshoppare nere på några lediga plättar som inte är ockuperade av publik. Och vi har fått startlistan för andra åket. Och jag hoppas att det inte ska dröja allt för länge nu förrän vi är igång med tävlingens avgörande. Jag var inne på VM 91-93. Garmisch tillhör spekulanterna. Det gör på Adina sidan på den på längdöppningssidan, på nordiska sidan, så har vi Falun som söker, Harakov i Tjeckoslovakien, Planitza i Jugoslavien, Thunder Bay i Kanada, Sapporo i Japan och Valdifienne i Italien, Franco Nones längdlöpardal. På Adina-fronten är det Salba, Jasna, Garmisch-Partenkirchen, Las Lenas i Argentina, Sierra Nevada i Spanien och Morioko i Japan. Ett halvstöten som då kämpar om att få arrangera 91 alternativt 93. För 89 års VM är redan arrangörerna utsedda. På nordiska sidan är det Lahtis. Längdlöpning och backhoppning och nordisk kombination. Och på alpina sidan Veil i Colorado, USA. Vinden tilltar längre. Vad gör de med stupen? Ja, de bryter det.
Problemen har uppenbarats. Det är där de har funnits just på stupkanten och nu måste man åtgärda det. Och där ser vi hur pass soppigt det har blivit. Några förhoppare förbereder sig. Jag trodde ett tag att det där var stupkanten, men det var inte det. Det är lite finare ut där, och förhoppningsvis. Vilka chanser tillmäter du respektive orter inför omröstningen om VM 91-93? Vågar man fråga dig om det, Bengt Reifert? Jag har ju samordnat det här lite grann. Vi träffade alla kandidaterna nere på den platsen. Det här kommer att avgöras nere i Istanbul, nere i Turkiet. Jag har sett på det. De har fått samma möjligheter allihop. Vi har de är mycket seriösa kandidaterna. Och att mitt befanns naturligtvis att vi kan hitta bildningar mellan alpint och del länder. Vi har ju två länder, till exempel Tjeckoslovakien har ju sökt både alpint och nordiskt. Så har Japan sökt både alpint och nordiskt. Det kan väl bli möjligen på ett annat sätt ett slags kompensationstänkande, men kvar står att Falun exempelvis på nordiska sidan är mycket mycket. Så skulle två på varann följande världsmästerskapstävlingar i längdlöpning och backhoppning kommer att gå i Norden. Man kan ju tänka sig att Falun får 93. Ja, det är ju så här. Det där finns väl en chansen är störst, alltså troligen för Falun 93. Jag tänker på att när det går 1989 aktivt. Ja, ja. Det där är saker och ting som avgörs fram på vårkanten i fiskkongressen i Istanbul. Nu tycker jag att vi borde få komma igång med det andra åket. Det var alltså engelsmannen Edwards som var en av förhopparna här för det andra åket. Som andra föråkare, den holländske hopparen Gerrit Koninjenberg. Och nu kommer några lokala storheter som ytterligare inslag inför det andra åkets början. Tack att Bengt Bengtsson för detta intressanta synpunkter han har gett oss denna nyårsdag om skissituationen ute i världen. Och så ska vi då dyka ner i en startlista för andra åket som redan ligger här på bordet och som har den polske hopparen Jan Kowal som första namn. Edvard Schubert, Sovjet som andre. Och Remo Dederer, DDR som tredje.
det bli en östeuropeisk inledning för den andra inledningen. Der hat er sich an die Windstange geklammert. 88. Förbereder sig ryssen Sobak. Så att vi kan få en andra omgång som är störningsfri. Här sitter Jan Kovall, 88 meter i första åket. På 50 och hoppare handlar det om. Och det ska gå på en timme ungefär, det här. Man har inte ändrat farten, Bengt, eller? Det är 1,5 meter, Kovall ökar. Edvard Suboc. Gör nu bekantskap med för första gången. 18-årig rysk debutant idag. Kom. 88 meter, 80,9 i omgång. Sju meter för Remo Lederer i första åket. Nej, i andra. Och några totalpoäng får vi ännu inte. Men både när det så småningom blir lite intressantare. Datan hinner inte med, ser jag. Och 6,5 meter i det här hoppet för Bråten, norrmannen, följd av landsmannen Roar Stjärnen, som ligger överraskande långt bak efter första omgång. Där han, som ni ser, hade 89 meter. Det är alldeles avgått. 158,2 poäng för Bråten som ligger i trea så här. Kovall leder och leder med 169,4 före Kovall. ...92 meter för Stjärnen. ...167,3... ...totalt plats nummer 2 tills vidare. Japanen Miyazaki. Ganska långt hopp. Det är 2,5 meter. ...36.
Nej, Piotr Fias. Japanen har tillfälligtvis ledningen med 169,4. Fias ökar en och en halv meter. Får 16 av domarna, 170 sammanlagt och är nu först tills vidare. Klarar han då till Weissen? 36. Meter gör han inte. Tysken kommer att gå till topp. Mm. 174 poäng. Leder med 4 just nu. Rolf Schilly. Ett tyst. Ett misslyckat hopp som gav Buro 79 meter bara, alltså inte någon rolig avslutning för västtysken i den här tävlingen. Rolf Pedersen, nej, från Göran Pedersen, Norge. Ligaste hopparen kommer från Iran. 16, 16. Minskar där tyvärr 4 meter och den här tävlingen den utvecklar sig till något av en mindre katastrof för det norska laget. Som har Vegard Skogås som bäst på 34:e plats efter första åket. Det har aldrig varit med om maken. Jon-Inge Körum. Det var den nya norska backhoppargardet. Och är långt, långt ut på vänsterkanten av underbacken när han tar 88 meter. Nu kommer Jan Boklöv. Som är placerad som 39:e man. Efter första åket där han hade 91 meter. Och fick 85,1 poäng. Det är bättre nu. Nej, det blir inte det. Hans... Skitföring ska vi i alla lägen bortse ifrån. Men idag fick han inte till det på den övriga fronten heller, Boklöv, utan ramlar ner till 86,5 meter kortare i det här åket. Mm. 15 får han av alla domar utom den snälla amerikanske som ger 16. Och Boklöv har 161,2, fick 76,1 den här omgången och är just nu på 10:e plats. Hur går det för Daniel? Lite, lite bättre kanske, men inte mycket. Dan får 77,3 och totalt 162,6. Han slår alltså i Dan Boklöv och ligger just nu på 8:e plats. Med de
40 Meter. Det var Schweizerin Ballon. 80 Meter. Entführung noch. Ja, 15 Springer totalt für Schweizer. 15 Springer. 15 Springer. Ganska bra österrikisk hoppare. Den hade vi Thomas Dötter västkust. Han körde tidigt i första åket och gjorde en bra insats på 92 meter där. Och ser man hur kan följa upp den. Det är väldigt ojämna hopp i det andra åket. Har vi någon förklaring? Men det blåser motvind ändå. Du får prata lite högre. Längst här när förskjutet. Nu ska vi se på Vegard Oppås, bäste norrman. Alltså på 34:e plats efter första. En rysligt smärtsam sak att notera för de norska backhopparentusiasterna naturligtvis. Att denne normalt sett världshoppare inte gör det bättre idag. Luften har gått ut. Hoppås får 16, 16, 15, 16, 16, 168,2 poäng totalt på sjätte plats just nu. Han fick inte ut mer än 81,4 poäng av det här andra året. Frans, en ny check, en 18-årig pojke som man bedömer ska ha en stor framtid i branschen. Han kommer från Frenstad, samma trakter som Blåhås och Parma, de andra skickliga tjeckiska hopparna har gjort i många generationer. Frenstad är den tjeckiska backhoppningens huvudstad. Jag kan om Jesh säga att han är en liten, stor talang. Christoph Lehmann tillhör också, som jag sa tidigare, Skara talang. Vart idag med en härlig vilja säger genom det andra hoppet. 98 meter, han ökar 6 meter och det kommer att sitta bra här i protokollet. 97,4 får han för hoppet poängmässigt, 184,9 totalt, och han tar täten, schweizaren, med hela 10 poäng före österrikaren Strandes. Och där har ni i blått de enskilda domarsiffrorna. Odo och Kraska debuterar idag i den här backen. En DDR-hoppare som kommer från Thüringen. Ännu ganska ostabil, men har åren på sig. Han är bara 19 år. 2,5 meter, en halv meters ökning.
89,7 för omgången, 177,2 totalt. Och Udo Okraska är nu tvåa efter schweizaren. Där är Robert Kopacz från Jugoslavien. Ännu inte 20 år. Fick en åttonde plats i Sapporo med ett spark före jul. Det är hans första poäng i världsgruppen. Meter, 167,2 poäng för Kevin Kopacz. Då får vi nummer 24, Josef Heumann, Västtyskland. Oberstorm. Här i andra åket så går tämligen långt. En positiv västtysk händelse. Samma längd som första åket. Den är herre som var fyra i en tävling i Sapporo förut. 176,9. Med det lägger han just nu trea. Thomas Dollar. Klarar inte att gå förbi Heumann. Med 169 poäng för Jugoslavien. Robert Leonard, västtysk. Intressant framtidsnamn. Han var för sent av hoppet och allt spolierades där. 76 meter bara. Christian Hauswirth tar nu plats där. Han som gjorde en sån fin tävling och blev fyra i Oberstdorf i förrgår. Strax efter Tellberg, Staffan. Den som i första åket idag inte nådde mer än 92. Och se om man kan rätta till det här. För första gången schweizisk mästare var han 85. Hans 12 poäng i Oberstdorf är hans enda världscuppoäng hittills. Nu blev det mycket bättre. Det blev tämligen långt. I förhållande till övriga prestationer den här omgången i varje fall. 97 meter. Det näst längsta hoppet hittills i omgången efter Lehmanns 98. Han går upp i täten med 186 poäng. Två och en halv poäng före Lehmann. Två schweizare i täten med andra ord. När nummer 95 ska hoppa och det är Andreas Bauer, västtysken. Som blev
femte man i första åket. Inte lyckats särskilt väl här. Det är mera sämre prestationer nu än det är bra. Och det är klara störningar åstadkomna av ett blött spår och skiftande vindar. 173,6 för Andreas Bauer som ligger sjua just nu, men som kommer att dala djupt ner i den slutgiltiga resultatlistan. Ushanjov från Sovjet, Andrejev. Det är en intressant uppenbarelse. Vi väntar på en anstormning av ryska backhoppare. Jag hörde igår att man i Kreml har upptäckt att det här, den här sporten i television ger god propaganda, och Gorbatjov vill att man snabbt ska snabbutbilda 150 nya backhoppare. Bolan hoppade i första och 93,5. Denne backhoppare personlighet från Kanada som började sin karriär så fint för 6 år sedan med en sjätte plats i VM i Oslo i 70 metersbacken, i Midstubacken. Och som sedan dess har åstadkommit 13 världscupsegrar. Han har i vinter som bäst varit 4-11. Det var i hemmabackarna borta i Kanada före jul. Hygglig insats här av Bolov, men det kunde gärna få kvar längre. Det är 1,5 minus 2. 179,4 får han och ligger 3 till vidare. Hauptil, Lehmann, Bolov. Schweiz, Kanada just nu. Jari Poikonen från Finland. Och har jag talat om VM i Oslo 82 så kan jag fortsätta. För där var just Poikonen silvermedaljör i 70 meters. Det var hans andra stora framgång i internationella sammanhang. Den första kom i OS 1980 med bronsmedaljen. Och så har Poikonen varit i världsviten, staden förankrad. 93 i det andra ger honom en hyfsad placering tills vidare. Som tredje man med 181,7. Enskilda domarsiffror upp till 17 poäng mellan 16 och 17. Var domar. Ron Richards, startberedd med nummer 106. Kanadensare som gjorde i första åket 94,5. Richards rör inte om i grytan särskilt mycket. Vi ser om Schallert kan göra det, österrikaren som näste hoppare.
164,7 kan ni notera som slutpoäng för Richard, om ni har intresse av saken. Schallet Österrike. Hopparna minskar i hopplängd. Det ser man på den där vindkorven. I början på underbacken, den hänger nästan flak ner nu. Och då blir det svårare. Då får man ingen hjälp, uppdrift. Wolfgang Steyert är på gång. 169,4 slutpoäng för hans företrädare Schallert. Artonde man i första åket var schweizaren Fabrice Piazzini med ett hopp på 95 meter. Ska vi tills vidare få tre schweizare i topp. Andrei Terleggen var 16:e man i första med 95 meter och 92,2 poäng. Det ska bli ganska spännande här i avgörandet att se om de bästa hopparna kan bättre bemästra situationen än vad de här gör. De här hopparna, de behöver mera fart för att hoppa längre helt enkelt. Och det är därför det blir så blygsamma hopplängder. Vi får se om halvdussinet som börjar med Tellberg och slutar med Fettori, om det är mera kraft i benen där. Det brukar det. Tecken Bluehawk för veckan ligger på 10:e med 172,9 poäng. Och det är alltså påtagligt nu som jag själva märker att hopplängderna går ner. Femtonde plats besätts efter första omgången av Landsbygelen som kommer från Kärnten i Österrike och som har sin kastat som strävare. Det är ett område med ganska stora sociala ungdomsproblem och där backhoppningen har blivit en räddningsplanka för många, och det är väldigt stycket här.
är kvalet där han stiger det spar som där hemma i Aschomitz, som platsen heter i Kärnten, lägger ner ett oerhört detta uppoffrande arbete, ungdomsarbete. Ligele på 181,1 har just nu en fjärde plats. Så kommer Miran Tepes från Jugoslavien. Med 38 poäng just nu, sexa i den pågående världscupen. Hon har varit ganska hyggligt framme, alltså i flera tävlingar hittills i vinter. Peppers, som är den som har lyckats bäst av jugoslaverna hittills i vinter. Som ger applåder hos publiken som har varit ganska oberörd en längre stund. 93,5, en liten ljusning. 16,5, 17,5, 17 ger domarna. 187,3 poäng ger nu första plats åt Jugoslavien och Miran Tepes. Före Hausnitz och Lehmann, båda Schweiz. Fyra Poikonen, femma Wigele, sexa Bolau just nu. När vi närmar oss avgörande stunder. Bulgaren Brejcev var 13:e man efter första åket. Hoppade där ganska långt, 97 meter. Och gör ett hyggligt andra hopp. Meter lång. Vi skulle kunna klara en fjärde plats kanske med det. Nej, sjunde blir det. 179,2 får han. Domarna ger bara upp till 16 poäng. Thomas Lauser. Västtysken från Reichenwinkel. Och en av de tyska glädjeämnena i VM i vintras i Oberstdorf, där han var femma i Solbacken. Och till 7,5. En bit förklent. 176,4. Tionde man just nu är Lauter, och han kan rasa ner till 20:e innan det är klart. Andreas Felder har 96,5 meter att gå på i första åket. Men förlorar alltså 11,5 meter här i jämförelse med det första. Peter Robein var den näst bästa västtysken i första åket.
har svårt att nå upp till sin kapacitet som den omgången här i det andra. 87 meter. Gigi Parma på nionde plats efter första. Hade 96 där. Miran Peppers, Jugoslaviens leder, före två schweizare när vi börjar upploppet. Parma ska väl ändå kunna komma över 90. Det är knappt han gör. Jo, han gör det. 91,5 står han ner på. Trea ligger han på 185,9. En av schweizarna fick sluta på sig. Gitti Malic Tjeckoslovakien var en av de intressantare i första åket. Men får inte särskilt bra till det här i det andra. Den sista amatören har man kallat honom för inom tjeckisk backhoppning. Ända till i fjol så föredrog han att helt och hållet själv bekosta sin idrott. Men blev då upptagen i det nationella landslaget. 181,8, femma. Bryssel Gessin. Han har varit intressantaste hoppare. Men gör en lite för kort föreställning här. Nu är det Staffan Hedberg och nu får ni hjälpa till här och hålla tummarna så han får lite fart under skidorna. Så han kommer så där 96-97 meter, för det skulle sitta bättre. Du säger det, du är optimistisk. Du hörs dåligt när du säger det där. Du sätter ut hakan här riktigt. Helt enkelt. Mitt i luften sävar. Åh, de kommer till. Jag fick rätt där. Ja, jag tar faktiskt av mig kepsen för dig. Tack, ja. Min gamla slitna. Och bejublar din prognos som var fullkomligt rätt. Och som ger en ny ledare nu, den första över 200 poäng. 200,1 poäng. 17,5, 17,5, 17,17. Staffan för det här 98,9 för hållet. Totalt 200,1. Och det blir spännande att se i nedräkningen här hur många som kan slå honom. Här kan stora förändringar ske. Yllebulle till exempel. Vad gör han? Han gör inte alls någonting. Honom passerar Hedberg i prislistan. Och är alltså redan nu femma som bäst. 83 meter bara burde pulle. Som blev ett offer för någon här. En egen felbedömning eller kanske en vittfull eller en alltför blött spår. Som han inte kunde vara. Nu kommer Victor Soma. Han försvann från vittfallen i andra åket i Overstock. Han gör ett hopp
som är sitt så där. Men jag tror att Zetterberg kommer att passera honom. Ja, det gör han. Ingen tvekan. Nu är alltså Staffan 4. Fantastiskt trevligt. Fantastiskt trevligt. Det skrivs lite Gammelsparkskirken historia här på nyårsdagen 1988 sett med svenska backhopparögon. 187,2. Han är alltså, ja, 13 poäng efter nästan på andra plats efter Tedberg. Och nu kommer nyckeln här. Och nu tror jag att vi får se på några fräscha bullar. Nyckeln. Han hoppar upp. Nej, han bommar platsen. Men han fullföljer hoppet. Det är alldeles fantastiskt. Hur kunde han göra det? Det är rutin. Han var illa ute i gruvhoppet. Men han gör alltså någonting märkligt. Han låter hoppet ändå fullfölja. Han tror ingen annan hoppare har gjort. Knappar. Han kämpar sig fram där och så får han rätt luft under skidorna. Och så drar han på för vilda. Och går upp i täkten. Och har 212,4. Och nu är han på Tedberg 2. När Jens Weissbrog ska hoppa. Och Vettori återstår. Det var starkt gjort av Nykänen. Det beror mycket på vad som händer på slutkanten. Weissbrog tävlar ut och går ganska långt, men ganska snabbt stannar han också. I slutfasen. Ja, men då klarar han ju här Tedberg på prispallen. Ja, det gör han. Han går inte in på prispallen på det här viset. Han är trea, Tedberg är tvåa. Och det återstår en hoppare och det är den som tog ledningen i första åket. Mannen från Österrike, från Absam. Ernst Vittori. Bronsmedaljör i VM i Solbacken i vintern. Tvåa i den senaste världsgruppen. Ska du klara vägen? Ja, det är mycket tveksamt. Vad blir det här? Ja, han har ju lite poäng och gå på i förhållande till Tedberg. Men det blir intressant. Nej, Tedberg är tvåa. Det måste han bli. Tedberg är tvåa efter Nykänen. Han är fyra. Vettori ramlar från första plats till fjärde. Ramlar av prispallen med det här hoppet som alltså inte går som den österrikiska publiken framför TV-apparaterna i Wien och Innsbruck och överallt hade önskat. Han blir alltså inte fritagare idag, får inte stå på pallen. Där står nu för femte gången denna säsong Matti Nykänen med en överlägsen seger med en marginal av 12,3 poäng som vinner han. Men tvåa för första gången i svensk nyårsdag i Garmisch på prispallen. Den 17-årige Staffan Tedberg från Bollnäs. Heja Hälsingland. 200,1 poäng skapar han ihop. Och det är som man nästan får tårar i ögonen. För så roligt är det. Titta. Har ni sett? Nej, det har ni aldrig gjort. Inte den här dagen. Någon gång under 30 år har ni sett en sån här sak, att en svensk blivit tvåa i denna tävling. Det var roligt. Jättefestligt. Och nu har vi, ska vi fastslå det, fått en backhoppare. Ja, nu har vi fått det.
Sitztribüne. Och vi hoppas att det blir fler på gång efter det här. Ja, därför att det är ganska bra och kul och i motsats detta. Den gäng som nu håller på, det kanske inte har varit så glansfullt i fortsättningen av den här tävlingen. Men den här backen har alltid varit också en mycket svårhoppad sak för svenska backhoppare av någon anledning. Jag vet inte om det är vi i TV som har skrämt bort dem från stridplatserna. Nej då, den är en svårhoppad backe. Man ska vara speciellt för att kunna hoppa riktigt bra här. Ja, det är ju inte bara de andra svenskarna som har gjort relativt flygsamt ifrån sig, utan det är ju många, många. Och titta på norrmännen till exempel. De har alltså ännu ingen på prislistan, fast vi vevar oss fram mot 30-talet. Det är ju någonting alldeles märkligt, det som här sker med Oppos där först på 35 plats som bästa norrman. Und zwar an den Vorstand des Schickepattenkirchen, Herrn Hans Ostler. Er wird von unten aus die Siegerehrung vornehmen. Danke nochmal fürs Kommen. Wir hoffen, es hat Ihnen gefallen. Wir sind sicher, das war so spannend bis zum Schluss. Das muss Ihnen gefallen haben. Und das Wetter hat auch mitgetan. Und man sieht, trotz schneelosen Winters, ein Skispringen kann man immer durchführen. Vielen Dank fürs Kommen. Auf Wiedersehen. 43 Trond Göran Pedersen, 45 Boklöv, 47 Claes Brede Bråte. Alltså bäste norrman som 35:e. Har det varit en glädjens dag för oss tack vare Staffan Tedberg, så har det nog varit en surmulen upplevelse det här för de norska tittare som till mycket, mycket stort antal följer den här tävlingen för att den här hjälpen. Ja, musiken spelar glada toner. Ni har fått i stort sett allt vad ni behöver av information, hoppas jag. Tävlingarna fortsätter nu i Innsbruck om två dagar. Ja. Och vi avslutar till Bischofshofen, den spårhoppade backen i Bischofshofen. Tänkare har förbättrat sin ställning till en andra plats efter två tävlingar i tysk-österrikiska backhopparveckan. Och har alltså två kvar i Bischofshofen. Det här är ju en fantastisk framgång för svensk backhopp. Med dessa glada konstaterande. En god fortsättning på 1988. Vi ska med stort intresse följa Staffan och hans med. Och nu ska jag tacka. Hej, hej.